En död val har flutit i land på södra Öland. Det tar cirka 10 minuter att promenera ned för att titta på den. Något som inte hejdat nyfikna. Alltså vänta här nu, vad fan är det här så jävla bra skrivet? Vänta, what? Det tar hela 10 minuter. Hur lata har vi blivit egentligen? Det tar cirka 10 minuter att promenera för att titta på det, något som inte är hejdat besökare. Valen har nu blivit något av en turistattraktion. En strandad val tillhör inte vanligheterna, speciellt inte på Öland, när det får man ju säga. Men risken är att valen kommer att explodera av all gas. Det kommer att lukta för jävligt. Du kan få tarmpaket på flera hundra kilo i facet, säger Tom Arnbom, expert Arktis. Men fantastiskt citat ändå, ja, måste man ju säga. Ni sitter här och skrattar, ni två. Har ni sett en sån här som exploderar någon gång? Men jag kommer ju osökt att tänka på vår diskussion igår om det här med surströmmingsburkar på flygplan. Ja, jo, men det här är lite värre. Kan man inte bara gå dit och punktera den? Ja, du, så här, Kringland. Du har nu i PM på Discord alldeles strax en länk med en liten compilation utav Exploding Whales. Nice. Ett sätt av dem är att försöka då punktera dem. För det är ingenting som säger att de inte exploderar när man punkterar dem. Fire Mountain ställer frågan, 10 minuter från vad? Det är som att hela Öland bor 10 minuter ifrån här och alla, nu går vi ner tillsammans. Det är så mycket sådär. Det är en fantastiskt välskriven artikel detta. Ja. På alla sätt. Citatet, 10 minuters promenaden, det känns verkligen som att man har... Det kanske är en AI som har skrivit den. Något sånt där. 10 minuters promenad för att få tarmpaket på flera hundra kilo i facet. Det är sammanfattningen av den här. Det är faktiskt ganska roligt skrivet, det får man ändå säga. Men det är helt stört. Okej, ska vi titta på lite... Det här är alltså verkligen anti-ögontvätt nu. Men okej. Ja, men du har mycket ögontvätt. Vi har tagit fram mycket ögontvätt. Vi har mycket ögontvätt. Du kan kolla på kycklingen eller något sen, bara för att värma upp ögontvätten lite. Åh, herregud. Luktar inte så gott. Vinden som blåser. Jesus Christ. Herregud. Ja. Ja, det här får vi ju inte önska på Öland. Varsågod, Kringland, du fick den. Ja. Men jag bara, ni skrattade åt att det var sådär, det kan explodera, kan man inte peta hål på den. Jag känner till det här fenomenet med just vala som strandar. Jag kan säga det att den kommer vara ett stort problem för Öland, säkerligen ett par veckor till. För det är inte bara, alltså, först måste du då välja om du ska peta hål på den eller vad du ska göra. Och sen ska man liksom ta bort den och gräva ner den, eller ska man låta den ligga kvar och vänta att du plockar bort benen. Alltså, vad ska man göra med den? För det är liksom, som de skrev här, valar är ganska stora. Mm. Är det så att de så här... flyter upp när de har dött, eller är det så att de går och dör med flyt? Nej, nu jävlar. Jag tror det är olika från val, såna här val, vad ska man de säga? De gör sina egna val. Nej, valras till valras, men jag tror att i alla fall en del valar simmar in på grunt vatten som sen då strandar när det blir ebb. Spännande i alla fall. Vi får säkert höra mer om just den här valundersökningen alldeles strax. Vi får följa den här nyheten nära på. Du, över till lite allvarligare nyheter kanske.